Okay, and big shout out till my man Lil Z. Jag måste bara värma upp lite, jag måste bli lite såhär, kom in i mode. Nu kör vi, vi ska kombinera era videos idag, det kommer bli riktigt jävla nice. Nu kör vi igång! Talk to me nice. Alright, det byter låt, nu kör vi igång. Det är Samuel Beto, back on the fucking track. Jag har en ny lampa, jag vet inte vad du tycker om det. Och om du tycker det är nice, skriv någonting coolt. Dumbbell och dumbbell up. Idag ska vi kolla in era videos, det kommer bli sjukt fucking jävla nice. Välkomna, välkomna ska till en ny video. Och det är live, background music in the background. Background music in the background, hör du det? Jag har han här, jag vet inte vad fan jag gör där. Tänk inte på sådär. Jättebra. Så, gott folk, välkomna till videon. Idag ska vi kolla in era videoklipp. Den här serien, det är typ blivit en serie. Den verkar vara fan populär. Ni verkar digga den som fan. Jag vet inte varför, men det är kul som fan alltså. YouTube har en ny design. Vad jag tycker om den, ja, det kan man ju diskutera ett tag. Nej, jag diggar inte den så jättemycket. Så någon som jobbar på YouTube, Google eller vad det nu finns här ute i världen, fixa jättegärna bak till det gamla. Och jag vet att man kan ändra tillbaka på att klicka här. Då blir det gamla, man bara, fan vad nice, king, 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 åh, nice med det så här gamla liksom. Och sen så bara drar man en F5 och drar en update, så bara kommer man in på den här skiten igen, kolla nu. Okej, nu har varit detsamma igen, fuck. Helvete. Chilla. Ja, nu, kolla. Nu blir det samma skit igen, jag vill inte ha det, det är ju äckligt som fan alltså, jag var fan. Till vad tycker du om nya YouTube-designen? Jävligast. Jag har inte ens kollat på det, men vi ser. Jag vet visst hur det är. Ja, det är så, ah, okej, förlåt. Why you have to be mad? Om vi går in här och kollar vad som händer. 80,000 views, den har 80,000 views den här videon. Kan den här videon få mer views, då gör jag en till video, okej? Okay? Så jag ber alltid kommentera i kommentarsfältet. Nu blir det den här videon då, att ni ska kommentera om jag ska kolla in just din kanal tills nästa sån här video. Och det är alltid så här fett mycket kommentarer, liksom 3884, bara nice. Så vi drar så här då, från sån här nyheter, okej. Okay. Vi kan ta grabben högst upp. Han har en jävla firre där, så vi kollar in din kanal. Jävla firre. Ja, men han har en jävla jädda. Vad fan, är det en val du? What the fuck, vad är det? Okej, okay, vi måste ju kolla om du subscribar på mig först. Nej, du subbar ju fan inte ens på mig. Han subbar inte på mig. Och så ber han mig kolla in hans kanal. Nej men vad, nej. Bryt. Vad är det här liksom? Okej, okay, jag vet inte, jag är inte så jättesom fan av just såna här videoklipp. Så jättebra kanal ändå på sidan. Kolla in min kanal snälla. Han, alltså ser ni hur gullig han är? Ser ni hur söt han är? Han vill jättegärna att jag ska kolla in hans här. Fail trick. Fail, vi tar tryck. Vad händer? Ja, de kan ju fan alltså. De langar bakåtvolt. De langar bakåtvolt, de är typ tre baskar upp. Nej. Jo, kolla. Kolla här. Ja, kolla. Va? Ja, vad fan, han är typ 4 år gammal alltså. Eller han kanske är det, ingen aning. Eller ingen är det. Ja, men det är nice alltså, fan. Applåd från mig, ja, det är tungt alltså. Det är fan bra jobb alltså. Får en like med en lärjade. Jag var den första som likade, trevligt. Sampe, om du gör en son. Jag har ingen son, men ja. Okej, jag fattar vad med dig att driva. Liam, jag tar med dig. I videon helt enkelt. Vi kollar här. Det här är mitt liv, nu ska vi se. Det här är Liams liv. En bänk. Och en bil. Vad händer där? Vad är det? Ett träd också. Därför, alltså, ja. Okej. Okay. Nice. Så där är vi också med det. Kolla absolut inte min kanal. Då gör vi det. Jättekul. I lägger jag fan där på. Ja, det var en spellista som heter så. Kändes som en try not queen challenge. Ja, men bror, nu ska vi kolla in din kanal. Den är så jävla mycket bättre, va? Uh-huh. Nej, men det är såna här alltså. Jag ska inte hejta, men det är så här liksom. Jag tycker det är tråkigt så här, med videos där folk bara lägger upp så här med bakgrundsmusik. Jag vill att man ska snacka, det ska vara nice. Man behöver inte, men jag tycker det är ett plus från min sida. Kolla in min kanal så får du plata Nocco. Vickan till det också. Oj, där ser jag inte bättre ut. En platta Nocco, en platta Nocco tror jag menar. Jag tackar inte dig till det alltså. Ja, ni har ju sett mitt kylskåp här just nu. Om ni inte har sett det, fan, lägg till mig på Snapchat snart. För den snappen försvinner snart. Samuel STRO på Snapchat. Står down below eller på skärmen just nu. Fixar YouTube S Live huset. Ja, jag vet inte vad du menar med det, men vi kollar ju lite. Vad har du taget?
De är... Ser man håller? Subaya. Det är Subaya. Det är en Subaya-planta. Det är som vet. Ni vet. Och det är ett fönster där. Vad kommer man göra? Oh my god, det är en Subaya-planta här. Och ditt fönster där. Alltså jag tror inte de flesta vet om det här, men vi brukar kasta ut... Subaya kallar de här för. Man brukar kasta ut genom fönstret och skrika Subaya. Ni som vet, ni vet. Nice! Men fan, det var mat. Ja. Vi kommer tillbaks efter pausen. Det är tydligen mat. Jag vet inte vad det är för mat. Hoppas på nice chicken. Be right back. Vet inte hur lång tid. All right. I'm back on the fucking track, you know man. Jag har inte käkat mat nu, men jag vet inte. Alltså jag funderar på om det är så här mat mellan så här munnen. Jag vet inte, jag är lite rädd för det. Jag tror inte och jag hoppas inte det. Nice. Vi ska kolla vidare. Jättebra vidare för dessa boys. Den hoppas att du kastar ut genom fönstret. Kingeling, nu kör vi. King. Sänk gainen på din mic är du snäll. Men jag tycker den är jättenice. Vad menar du snackar om? Vad snackar du om? Okej, jag ser inga profilbilder. Det är fett tråkigt, men det är så här, det funkar ändå. Ja, men här den här Jonathan, han verkar en som en trevlig grabb. Så alltså, vi kollar in. We check it out, man. Ej, vad fan, han har subs. Han har mycket subs. Vad händer? 11-åring testar lösnus. What the fuck är det här? Måste kolla. Innan videon börjar så vill jag att ni ska in och följa min kompis Instagram. Jag länkar hos Instagram i beskrivningen. Vilken jävla snusläpp. What the fuck? Tjena lupa, idag så är jag tillbaka med en video. I denna video ska min lillebror testa ettan lös. Förra gången var det ju noxlös. Och... Men han sa exakt själv att du tycker inte att det är gott. Nej, men jag vill bara testa. Gullig. Ja. Men han är 11 år och testar snus. Alltså jag vet inte riktigt, alltså... Jag är nu proffs på det direkt, men jag tror inte jag vet, det kanske inte är så jättenice, alltså. Men ja. Men okej, okay. Kan vi nå 40 likes och prenumerera? Jag tänker ganska nära beskrivningen. Är han ens liksom, vad är det för åldersgräns på snus? Ja, vad är det? Det är skitstor. Är det där stort, Victor? Ja. Den är jätteliten. Men hur stort snus är du? Jag är ganska stor. Ska vi köra mindre då? Det är skitliten. Åh fy fan verkligen. Nu kan du stoppa in den själv. Japp. Och varför egentligen jag gör det här. Det är ju för att liksom. Det var ju så jävla bra så här, med visningarna och sånt. Alltså jag tänkte bara. Så han använder lillebrorsan för views? Schysst! Det är vad som helst för visningen, men alltså såhär... Om han skulle sagt nej, jag vill inte göra det, då skulle vi inte gjort det såklart. Men nu sa han ju att vi skulle göra det. Inte i mitten. Du får bestämma exakt hur du vill sen. Stoppa in den vart som helst. Ja, jag fick tynga en gång. Vi ska kolla in, gör det såhär i kameran, du vet som du förut. Nej, gå ner som man säger. Alltså... Boys, ni lär ju av föräldrar. Vad tycker och vad säger de? Jag vet inte riktigt, alltså... Jag tror inte mina föräldrar skulle bli så glada om jag var 11 bast och snusade liksom. Det är... Ja... Fan, lös snus också. Alltså jag vet inte, det var ju typ rolig video så här, absolut. Men det är ju så här, jag fattar inte, vad fan... Okej, okay, ja. 11-åring testas, alltså han använder brorsan till mycket märke här, alltså vilken jävla clickbait det är alltså. Zero. Vad fan är det här för något? Diamond on wrist ain't look like. Walk in the club and a flashlight. Walk in the club. Ain't Travis not. Fuck. Jag fattar inte. Okej, slaskfarsan. Jag vet, det finns ju morsan och hela fadrullan alltså. Men vi kollar in den här. Den verkar kingling. Det här är andra videoklipp som du har lagt upp, tror jag. Så det är inte jättenice. Kolla in vår kanal, bröderna Mattsson. All right dude. I'll check that man. Joby Bunny, ja där måste jag kolla. Det är kul, det är alltid kul. What's up, jag som är Gustav. What's up, jag som är Kasper. Välkommen. Tjena Gustav och Kasper, allt bra med er, Dunder Boys. Och vad ska vi göra här idag? Chubby Bunny. Spår du fram lite? Chubby Bunny.
Chubby Bunny. Titta på mig. Tja. Ja. Ja. Om det är fett bra boys, jag diggar och det får en like om jag är så kingly. Kan du kolla min kanal, mycket om Minecraft build. Vi ses igen. Okej, när videoklippet till och med heter Bandicam, du har inte ens orkat ändra titel till något annat. Då börjar jag fundera hur du kan ha sex prenumeranter. Okej, jag skojar bara, det var sånt. Ja, men det var jätterolig kanal, Mäckeboy. Det gillar vi. Tappar många subscriber till min kanal. Okej, Noel Nilsson, det här är en klassiker alltså. Den här drar många alltså. Okej, den här ser nice ut. Vi ska göra ett sådant basko challenge. Eller ha. Mer vad? Min. Okej. Ett. Två. Sådär. Ska du äta det? Ja, ett. Två. Det luktar fett mycket tabasco. Sa han att det luktade fett mycket tabasco? Brorsan, det är tabasco ni dricker, äter. Jag har ingen aning. Ganska, jag tror det är ganska logiskt att det luktar det. Men ja. Så tar grabben vatten. Han ska ta vatten. Vill du ha mjölk? Alltså jag vet inte, boys. Försöka typ så här, inte ha halva skärmen i liksom en träplank eller även vad riktigt är med en blodfläck typ där eller vad det är, ingen aning. Det vore trevligt om man liksom hade en fullscreen på er. Kanske skulle ha typ ställt upp kameran där eller någonting, jag vet inte, ett stativ om det går eller typ bara bygga upp typ, sätt på någon stol, någon pall, använd lite böcker, alltså man, det är såhär nice. En till like, så rullar vi vidare. Jävlar vad han sammar, eller är det någon kanske? Yoga challenge. Jävlar, det var roligt, jävligt kul. Ah, oh. Vänta lite, vad i helvete är det för intro? Hej alla! Vad fan var det jag nyss kollade på? What the fuck? Idag ska jag köra yoga challenge. Och man kan inte köra yoga challenge själv. Eller jo, det kan man. Jo. Men jag vill inte göra det. Så jag har med mig gäst. Jävlar, varför blir inte jag inbjuden för? Varför? Nästa gång någon ska köra en yoga challenge. Jag vill vara med. Jag ska vinna, okej? Okay? Så vi kör igång. Du tar på. I have nothing to wear, okay. Så vi hade tänkt göra är den här. Den är över. Alltså jag vill inte låta så här tråkig eller sådär, men jag har faktiskt aldrig fattat grejen varför yoga challenge är så kul. Alltså vad är det man skrattar då? Alltså det är yoga, kollar du, alltså yoga det är så här, det är seriöst, det är real shit liksom. Alltså kolla här, kollar man på någon så här riktig så här yoga video, då det är så här liksom, det är seriöst. Alltså så här, så här helt så här, gärna någon typ lugn musik och sen är det så här knäpptyst, seriöst. Man ser ju typ så här pensionärerna på Friskis och Svettis köra yoga. Det är seriöst liksom. Så ser man de här kidsen liksom sitter och gör. Vad fan jag förstår inte grejer. Ja, det kanske det är kul att man kan göra något tråkigt till något roligt, absolut. Men ja, fan, jag fattar inte grejer liksom. Fan yoga verkar, alltså det, vad är det här liksom? Vad fan är yoga för något ens? Är det en sport eller vad är det? Jag fattar fan inte alltså. Liksom vad gör hon? Stå på en matta och lyfter upp armarna liksom. Bara jag vaknade upp dagen efter träningsverk. Bara jag körde yoga igår för fan. Bara okej. Okay. Oj, ingen. Nice. Gott folk, jag tror fan det var allt från den här videon. Alltså, jag kollar lite på den videon nu. Nice. Get i så jävla mycket kommentarer. Det är så att jag har jättemycket att skåla. Och många spammar ju bara med kommentarer. Som jag ser flera gånger liksom. Om ni vill att jag ska göra en video, kommentera det och kommentera er kanal om, jag vill att ni ska, om ni vill att jag ska kolla in er kanal. Glöm inte att följa mig på Instagram, Sampe, V2 heter jag där. Likea videon och prenumerera om ni är nya, så får ni se det bra. Peace out.